tre rena butiksrån med vapen jag har varit inblandad i. Och sen har jag varit gisslan själv i postrån också. Sista inbrottet vi hade, så då gick de förbi. Sen slog de ju på alla rutor hela vägen för att testa att det var pansarglas i alla rutor. För många gånger så kanske butiker sätter skyddsglas precis vid entréer, partier och sådana saker. Men för att byta en sån här ruta kostar ju 36 000 per ruta för att byta. Jag hade en butik i Kista som blev rånad fyra gånger med väpnade rån dagtid. Den butiken här i Globen, den har vi haft väpnade rån tre gånger. Sen antalet inbrott, det har nog slutat räkna till. Det gick ju så långt så att butiken i Kista sålde vi, för det var ingen som ville jobba kvar. Har ett sånt här fall, så här blir det ju ofta rubricerat som grov stöld eller våldsamt motstånd. Men för mig så finns det inte grova rån eller lindriga rån. Rån är rån. Det är, allt annat är skitsnack. Sen det tekniskt går ut på är skillnad. Det är ju om de, nu ska du dö din jävel, nu ska jag ta lite klockor. Då är det grovt. Och står han, ställer han sig vid ingången här och visar en pistol. Eller står i hytten med en yxa. Då är det inte grovt rån, för han inte uttalar något hot emot den som blir drabbad. Det tar två till tre år att återhämta sig helt ifrån ett rån, rent ekonomiskt. För att det blir sånt fel att leverantörerna som har varor, de skickar en blomma och vad hemskt att ni har blivit rånade. Dagen efter kommer deras säljare med provisionslön och ska tjäna pengar på att deras kunder har blivit rånade. Problemet kommer många gånger när det kommer till rättegång. Då, jag är starkt tveksam till om jag överhuvudtaget skulle gå och vittna i någonting i framtiden. Jag tror det är ett fall som vi har haft folk som har blivit dömda till någon form av inlåsning. Annars är det skyddstillsyn, dagsböter och man kan sitta och läsa den bit som vad de har utfört. Men det kommer ju ofta en ganska diger lunta med vilka brott de har gjort innan. Och det är allt från vapeninnehav och innehav av stöldgods, olovlig körning, smitning från olyckor. Att Sverige har ju blivit en affärsidé att utföra rån. Har man blivit utsatt för ett par brott, så är det att risken ökar att man blir utsatt igen. Det är lite som att plocka svamp i skogen. Att får man korgen full så går man gärna tillbaka till samma ställe igen. De fyller på en gång till om man säger. Och den dagen jag slutar, då ska det vara för att jag hittar något annat som är roligare eller som är mer intressant. Eller att jag blir så gammal så jag går i pension och kan sälja det. Det ska inte vara att slänga in handduken bara.